Efter anklagelserna om sexism, rasism och homofobi väljer nu Martin Tivell att svara på våra frågor om vad som har hänt under bland annat inspelningarna av Äntligen hemma. Vi har med oss Martin Tivell på telefon. Och om vi ska börja med det är ju mycket allvarliga anklagelser som har riktats mot dig. Vad är sant av det som har kommit ut? Ja, men så här är det. Jag har genom mitt sätt att vara kränkt. Jag har gjort människor jävligt illa utan att för en sekund ha haft för avsikt att göra det. För jag är ingen elak människa, men jag har varit så jäkla klantig och kört på och kört över och velat få min vilja fram, så att det ligger väl en del i. Vad är det Eller du har rätt, gjort då? Rätt mycket. Ja, men jag vill så mycket, och ibland har jag genom mitt språkbruk, genom mitt sätt att kommentera och min paniska vilja att vara underhållande och omtyckt, gjort fel. Och det här har jag inte varit så bra på att läsa av. Jag har varit usel på det. Och då har jag sårat människor. Och jag är jävligt ledsen för det. Och jag ber djupast om ursäkt för de som har drabbats. Det handlar inte bara om ord, utan du ska också enligt flera uppgifter ha tafsat på kvinnor bland annat. Ja, nu är det så här att de där kommentarerna och de där sanningarna, det finns det många versioner av. Och jag kommer inte kommentera det. Varför inte då? Ja, därför att jag inte tänker det. Det är ju under flera år det här ska ha pågått och flera olika människor har tagit mycket illa upp. Hur kommer det sig att du inte har reagerat på att du faktiskt fått folk att må dåligt? En del har ju upplyst mig om det här, men jag har nog inte tagit det på tillräckligt stort allvar. Därför att jag har ju fått kommentarer tillbaka själv, och då har jag i min villfarelse klantigt, ja, men tagit det som fritt fram. Mm. Vad vi förstår har vi fått höra att folk har sagt till det här till olika chefer, ledningen på TV4. Har du någonsin blivit tillsagd av ledningen att ändra ditt beteende mot dina medarbetare? Ja, det har jag blivit. De har tagit upp det här med mig. Vad har de sagt då? Ja, de har ju sagt att det här kan missuppfattas och det här får inte fortgå. Men de uppgifter som har tagits fram är ju faktiskt 10 år gamla. Mm. Vilka chefer är det som har diskuterat det här med dig? Alla. Har du ändrat ditt beteende? Ja. Skulle du säga att du inte har gjort någonting kränkande mot dina medarbetare sen de första cheferna började tala med dig om det här? Om du nu försöker få det till att cheferna inte har skött sitt jobb, så är det helt fel. Det här stämmer inte. Det är jag som har gjort fel. Det är jag som inte har läst av signaler. Det är jag som har trott att det har varit fritt fram. De har inte gjort annat än pratat med mig om det här, och vi har haft en kommunikation hela tiden. Men när du säger att alla chefer har känt till det här... Nej, det vet jag. Det har jag inte sagt. Det är du som har sagt. Vilka chefer tänker du på när du säger att vissa chefer har pratat med dig? Det tänker jag inte berätta, men det är de som är mina överordnade som har med det här att göra. Mm. Kan du känna att de borde ha gjort mer än att bara prata med dig, eller skulle det ha räckt? Nej, det är ju så vi kommunicerar. Och trots att jag har gjort bort mig, trots att jag har gjort fel, så tror jag fortfarande på att kommunikationen är lösningen på allting. Och vi pratar ju ständigt om det här. Och det har blivit en väsentlig förbättring de senaste par, tre åren på redaktionen och hur vi tilltalar varandra och vad som sker och vad som händer. Mm. Det här har ju fått konsekvenser sedan det här har kommit ut nu. Vad tycker du om TV4s hantering? Du menar att de har stängt av mig? Nu senast när man har stängt av dig och plockat bort programmet ur tablån. Det är rätt. Nu uppfattar jag inte det här. Det är rätt. Det är rätt? Ja. Varför då? Därför att om det nu är sån här turbulens just nu, så måste man lugna ner sig. Okej. Okay. Och för min egen del så måste jag säga, okej, vad gjorde jag fel?
Och då får jag väl göra om och göra rätt. Alltså jag måste ju ta tag i det här. Vad fan beror det här på med de här kommentarerna och alltihopa? Och jag har redan gjort det. Mm. Lulu Carter hävdar i en intervju vi har gjort med henne att du har skickat meddelande till henne med sexuella anspelningar. Stämmer det? Jag tänker inte kommentera någonting med Lulu Carter. Det får hon stå för själv. Okej. Okay. Känner du att du behöver bemöta allt det som riktas mot dig, eller? Ja, nu förstår jag inte riktigt vad du menar. Det är ju anklagelser som rör både sexism, homofobi och rasism. Håller du med om att alla de områdena av anklagelserna stämmer? Absolut inte. Att jag är homofob, det är liksom patetiskt att säga. Jag har dragit bögskämt, ja. Men det har jag gjort tillsammans med, och jag gissar att du syftar på Jimmy Schönning här. Då har det kommit tillbaka. Och jag har trott att det har varit fritt fram. Och jag har inte fattat att Jimmy har tagit illa vid sig. Därför att han hängde på dem också. Mm. Och det har inte varit... Jag menar, halva min bekantskapskrets är homosexuella. Jag har väl... Alltså, homofobi? Nej, tack. Men om det här har pågått i flera år, du har pratat med chefer, borde du inte ha någonstans förstått själv att folk inte tycker det är roligt med sådana typer av skämt? Ja, nu är ju inte verkligheten så enkelt. När du säger att det har pågått i flera år så får du det här att framstå som om det här har förekommit dagligdags. Så är inte fallet. Tycker du att du har varit en bra medarbetare? Bitvis ja. Ett klantarsel bitvis ja. Jag borde ju naturligtvis ha skött det här mycket, mycket bättre. Mm. Vad kommer du göra nu under den närmaste tiden? Ta hand om min familj, för just nu har jag varit i torktumlan i en vecka. Så jag vet knappt vad som är upp eller ner. Mm. Kommer du... Nu har det varit en häxjakt som liksom inte är så där väldigt lätt att hantera. Mm. Kommer du att försöka söka hjälp eller något om du vill förbättra det? Det har du gjort. Det har du gjort. Det är redan gjort. Sen hur länge då? Det behåller jag för mig själv, för det är privat. Mm.